Hej, jag skulle vilja att du röstar i Europaparlamentsvalet den 7 juni. Varför? Ja, därför att om du avstår din rösträtt, då är det ju någon annan som tar den. Och dessutom är ju frågan, ska man bara låta sig påverkas av det som sker i Europaparlamentet? Eller ska man vara med och påverka? Då tror jag att valet är ganska enkelt. Jag hoppas att du deltar i valet, det är viktigt, den 7 juni.